Hej min bästa. Ursäkta att jag ser så hemskt ut. Jag är så trött. Jag har hållit på hela dagen. Jag ville bara göra det här klippet och säga några ord efter att jag har lyssnat menar jag ju, på ditt klipp som du gjorde till mig om hur det gick idag och så för dig. Och jag vill bara säga att det gör så ont i mig. För att jag känner så väl igen det där. Att man inte får den hjälp, att man inte blir lyssnad på, inte tagen på allvar. Och just det där problemet när man har fibromyalgi, de är ju helt omöjliga att vilja ge något smärtstillande. Det är ju bara liksom Alvedon, Ipren eller vad det nu är. Eller Panodil. Alltså det spelar ingen roll. Det funkar ju liksom inte. Det enda som jag har själv fått efter många års tjat är 1 gram Alvedon och sen Ipren tar jag tillsammans 3-4 gånger per dag. Och sen har jag Naproxen till natten. Och det fungerar ju bra så när smärtorna ligger okej. Men absolut inte om jag har de här värsta smärtorna. Det finns ingenting som hjälper då och de vill inte skriva ut något heller. För det är som tyvärr du fick höra idag att du ska hantera smärtorna. Och det är ju så nedslående, så nedlåtande när man får höra det. För att man är ju nästan desperat att man ska få någon hjälp, få någon förståelse. Så att jag förstår hur du mår nu. Att du är nedbruten, krossad, jätteledsen och besviken och alla känslor. Och just att det är en stor sorg. För att man inte får hjälp, för att man inte blir lyssnad på. Så att jag förstår dig helt och hållet. Hur du känner nu och jag vill bara säga till dig, låt det ta den tid det tar. Tänk på dig själv. Fokusera på dig. Låt dig själv känna vad du känner. Skrik, gråt. Var förtvivlad. Känn besvikelsen. Det är mitt enda råd. För att om man bara håller det där inom sig eller skjuter bort det, då bäddar man för katastrof. Så att det är verkligen mitt råd till dig. Och jag är jätteorolig för dig. Efter jag såg det där klippet. Jag är alltid orolig för dig. Men ja, det blir mer påtagligt när jag ser efter vad som har hänt idag. Så att jag är jätteorolig för dig. Men du ska veta att jag finns här. Alltid. Så mycket som jag bara kan. Du vet att du kan bara höra av dig om du behöver mig. Och jag kommer, även om du inte orkar svara eller någonting så kommer jag att skicka till dig. Jag tänker på dig hela tiden, min älskade bästa vän. Du är min syster. Jag känner så mycket för dig och min kärlek till dig är jättestark. Starkare nu än någonsin. Det känns som att vi verkligen har hittat tillbaka till varandra till en ännu djupare vänskap än vi hade tidigare. Det är verkligen så. Jag känner så. Och jag vill bara att du ska veta att jag finns här och jag viker inte från din sida. Jag kämpar med dig genom detta. Som sagt, låt dig själv känna sorgen, för det är en sorg. Jag vet att det är så. Jag är bara så glad att du finns i mitt liv. Utan dig så är inte mitt liv någonting. Jag har min familj, jag älskar min familj och så, men du är så viktig del för mig. Och jag vill att du ska veta det verkligen. För att jag skulle verkligen gå under om någonting hände dig. Och jag tänker på dig oavbrutet. Från morgonen när jag vaknar till kvällen när jag går och lägger mig. Och är jag vaken på natten så är du i mina tankar hela tiden. Så är det. Och jag älskar dig. Du är den bästa. Det finns ingen annan som kan ens komma upp i de graderna. Den vänskapen vi har tillsammans. Du är den enda som är viktig för mig. Så är det faktiskt. Och jag älskar dig så innerligt, så djupt. Och jag vill bara göra detta klippet då. Så att du vet att
jag verkligen förstår vad du går igenom just nu. Jag har inte alla de sjukdomarna du har, men jag förstår ju ändå hur det här påverkar dig. När du inte fick den hjälpen du ville ha och inte blev lyssnad på det. Så att jag förstår det verkligen. Och jag gråter med dig. Jag började gråta när jag hörde ditt klipp. Jag ville bara säga till dig att kom ihåg att vi kämpar tillsammans, du och jag. Och jag älskar dig och ingenting kommer få mig att lämna din sida. Jag kämpar som 17 själv för att återta kontrollen över mitt liv. Så att jag kan leva vidare. Och det är du och jag tillsammans, min älskling. Så all kärlek till dig. Var nu rädd om dig och ta den tid du behöver. Känn inget krav att du måste höra av dig till mig. För att jag finns här och tänker på dig ändå. Och du behöver ta den tid du behöver för dig själv. Men jag är här, är orolig och jag älskar dig och jag tänker på dig hela tiden. Så ha det nu så bra som du kan. Jag vet att du har det jättetufft just nu, men ändå. Så jag sänder all min kärlek och all min omtanke. Du finns i mina tankar och i mitt hjärta oavbrutet. Hej då min älskling. Vi hörs snart igen.